Ett. Två. Kör! De är iväg. Varit galopp för nummer 7, Take the Addiction. Till ledningen nummer 1, Fairless Merci. Vi har där på utsidan 5S Pura Vida, rygg på ledaren 4, BG Desi. Vi har där som första häst i andra spår en bit längre ner som 5, nummer 6, Zetas Lady Gaga. Det har också varit kort markförlust för 15, Socrates Face. Hårdkörning där framme, Fairless Merci pressas på utsidan av 5S Pura Vida. Som tredje följer 4, BG Desi invändigt. Där hittar vi 3, Livy Official. Där bakom också Zetas Lady Gaga. Vi har där bakom också nummer 9 Crescent. 500 meter, 15,1 längre ner på innerspår finns också nummer 8 Tor Princess. Vi har också där nummer 13 Eske Flying Glory har bakom sig just 8 Tor Princess. Fram invändigt kommer 15 Socrates Face. Vi har på väg fram i spåren en bit ner i kön. Där kommer nummer 10, Yes It Happened. Vi har också längre ner Tesla QC. Samtidigt som nummer 5S Pura Vida kommer upp till passering 1000 meter. Har avverkat varvet där på tiden 17,1. På väg fram långt ner fortfarande Yes It Happened. Så jag har i släptåg nummer 12 Alfas Leonor. Där också nummer 11 Splendid Choice. Det är ett välsamlat fält som nu har börjat slutvarvet. Ledare gör 5S Pura Vida. I rygg Fairless Merci. Där bakom BG Desi. Ut och i andra spår Fairless Merci. Vi har där mellanhästar 3 Livy Official. Snabbt fram i spåren ser vi med nummer 13 SK Flying Glory som nu är uppe på andra. Lucka till tredje spårsvarande nummer 9 Crescent. På väg fram i fjärde, där kommer de. Det är ett gäng Splendid Choice försöker att haka på där ute i kön. Alfas Leonor går fort nu uppe som 5:e, 6:e häst. När vi nu ska in i slutsvängen leder gör Espura Vida. SK Flying Glory är på utsidan. I rygg på ledaren Fairless Merci. Där som fjärde nu nummer 12 Alfas Leonor. Splendid Choice försöker ta upp jakten i banan, långt ut i banan, biter ingenting, men vi har dem en kvartett in mot upploppet nu. S Pura Vida leder på utsidan Fairless Merci, Eskes Flying Glory, Alfas Leonor, S Pura Vida, Eskes Flying Glory. Här kommer nummer 12 Alfas Leonor, S Pura Vida. Då rycker han undan här en bit för mål med nummer 5 S Pura Vida.